Tjena hörni, välkommen tillbaka till Super Smash Bros Ultimate på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne. Och idag ska vi fortsätta med World of Light. Och först se de här roliga activities som finns här. Där man kan bara skicka in sina spirits och komma tillbaka till 6 timmar. Så de har gjort lite roliga quests och hämta saker. Och jag vet inte om det är spelet, de går upp i level och så får man lite grejer. Så jag tycker det är lite som en rolig grej att de gör det. Att man har den som en liten bonus. Hej! Massa mer snacks och alla bara levelar upp. Allting levelar upp som tusan nu, för jag har haft en sätt olika såna här grejer. Och jag ger lite candies på random. Här är en level 1 gubbe som jag fick när jag mötte någon gubbe. Alltså det är en massa såna grejer som bara finns. Och det är ganska roligt faktiskt, tycker jag. För det är lika bra att levela upp allting. För du vet varför inte. Vad skadar det liksom? Har vi någon annan? Ja, här är några låglevelade. Ja, de är inte sorterade så. Den där ska jag snarare in i. Det blir bra. Så, depart. Perfekt. Skicka bara iväg dem. Som jag. Stick iväg bara. Stick iväg för att de levelar upp lite grann. Det blir jättebra. Och sen så kan man ju göra andra grejer samtidigt också. Det som är kul när man kör det spelet är att när man då sen går ut i vanliga spelet efter typ en viss stund. Då kan man möta gubbar som låst upp när man kör multiplayer. Och det är ganska fräckt faktiskt. Stille. Upp. Jag trycker på fäcknapp igen. Så ska vi se. Den här blir bra då. Fire Attack Plus och Critical Health Stats Plus. Och det är bra. Det är bra. Och så har jag nu kör jag som Danky Kang. Okej, okay, Young Link. Jag är redo. Jag tycker det är så kul att det här World of Light är så galet stort, alltså. Wow. Nej. Jaha, okej. Håll dig, ångra mig. Okej. Nej. Inget sånt där. Wow. Kom in. Ah, det är snyggt. Au, okej. Nej. Men, disappointed! Kom här, stick iväg! Så! Yeah! Åh! Nej, bomb! Bombastic! Mr. Magic! Åh, nej! Ah, de där bomberna gör inte lika ont, men de är dryga. Ja, träffade dem, snyggt! Så landar på skärmen! Det är så roligt, de bara, bomb! Yay, Poppy Bros Junior level 1! Alright, snyggt! Många sådana spirits, de ger ju mycket effekter också. Jag tycker det är riktigt spännande. Och alltså, jag vet inte, det känns som de har gått in så himla mycket i den här storyn. För det kan man göra riktigt långt, alltså, har jag märkt. Här hittar vi en. Wrinkly Kong. Aww. All right. Okej, här. Alltså, jag tror det var en till... Det var en till sån där tunnel här uppe, liksom. Här kan man lägga till. Vi lägger in där, jag vet inte varför. Jag lägger mig in på random. Ja, det borde jag kolla vad allas effekter är, men jag lägger in dem på random. Det blir bara kul. Choo-choo! Med Jigglypuff. Ah, the floor is sticky. Åh, nej. Nej. Nej, men. Åh, gud. Bort därifrån. Wow! Varför var jag så himla? Upp. Nej, men kan du? Kan du? Bort med dig. Åh. Jag älskar att ha på det där. Nu var på perfekta läget och bara puff. Det ser jävla skönt. Super Leaf Equipped. Jaha, ja, det är det jag lägger till. Right. Tackar. Det var jätteroligt. Den träffen, det var fantastisk. Broink. Yeah, för jag tror att det var här. Rayman. Det är Stamina Battle. Okej, så man ska göra illa dem så mycket som möjligt. Ja, men vi måste kolla först. Har du 9100? Nej, här kommer 8000. Känt dig bra. Okej, okay, vi... Landing... Okej, okay, vi är nära då i alla fall. Jag vet inte om det spelar en roll. Jag vet inte, jag vet inte riktigt vad skillnaden gör där. Utöver effekterna liksom. Hostile assist trophies will appear. Okej. Okay. All right. Okej. Okay. Aggressive. Ow. Okej, okay, kom hit. Aj! Irriterande. Nej! Gud vad det var... Wow! Jag har knappt gjort illa med än ju. Nej! Skämtar du med mig? Okej. Det här var ju jättesvårt! Nej! Wow! Och jag har knappt gjort illa den överhuvudtaget. Skämtar du med mig? What? Det där var ju insane. Jag kanske måste ha en annan gubbe i och för sig. Men det som Donkey Kong är bäst på att slå såhär bam bam. Det är mycket det här med att få rätt timing med grejerna. Okej. Bort med dig. Nej. Okej, bort med någon av dem. Nej. Bort med dig. Bort. Nej!
Okej. Nej. Så, snyggt. Bort. Nej. Jag ville så gärna bara bli av med dem där. Nej. Okej, bort. Elände. Nej. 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 Gud, är det tillande. Så, bort med dig. Du, nej. Okej. Okej. Nu är det. Okej. Jag tror jag pajade skölden på den där. Och då kan vi slå bort. Nej. Nej, jag visste så nervös. Kan du bara inte? Okej, vänta. Nej! Oh! Ah, gud, det här var ju jättesvårt. Okej, okay, prövar vi det party. Vi byter party. Vi byter party. Gud, är det verkligen? Det var sån skillnad. För alla andra var ganska lätta. Sen här insats bara bam. Jättesvår. Vad kan vara bra här? Undrar Mario eller Pac-Man. Så Olimar är som så, han är inte bra om man slänger grejer på mig, men han är så snabb. Vi prövar Pac-Man. Det kan vara andra skins på Pac-Man. Den där kör vi på. Yeah! Det är snyggt. Det var någonting i alla fall. Ja, men vi köper de här. Det vände upp ganska mycket där, men ändå. Gissa så svårt det var. För att få Rayman. Är det kanske för spiriten är så höglevlad liksom? Hopp. Au. Okej, okay, det är lugnt. Hopp, nej. Okej. Okay. Bak. Okej, okay, det är bra. Ah, men den slog hårdare den där alltså. Så bort. Okej, okay, nej. Okej, okay, det är lugnt. Ba! Bort med dig. Ba! Nej. Åh, så nära. Wow, hur fan dodgade det där? Det var ju crazy. Okej. Okay. Bort med dig. Bort. Ba! Nej. Bort med dig. Pac-Man. Pac-Man. Okej, okay, bra. Okej, bort. Nej. Nej, jag är rädd. Nej. Okej. Okej, bort med dig. Bort med dig, jag är rädd. Nej. Pac-Man. Okej. Åh, nej. Nej, jag är så lite hoppet kvar. Sådär. Nej! Det var jättesvår! Gud. Hur ska det här gå? Nej, jag vägrar ge upp. Det är det som också minns. Jag är tenacious. Jag är ihärdig, så heter det. Ja, vi prövar Mario och så byter vi till bröllops Mario. Varför inte? Okej. Okay. All right. För det är det här med smågillan hela tiden så vill man kasta ut den. Men hans kompis där gör det riktigt jobbigt alltså. All right. Funk. Bort. Nej. Okej, vänta. Nej. Jag dodgade ju. Okej. Gud vad de slår iväg mig alltså. Bort. Okej, det är lugnt. Snyggt. Nej, jag slog samtidigt. Tusans elände. Alltså, gud, man hinner inte ens komma upp. Kan du på riktigt? Alltså, what? Det där var ju insane. Hur? Stressen i det här. Att det här, det måste vara att det var helt från ingenstans bara levelade upp den där. För, gud, jag blev jätte... Jag försöker några gånger till det här. För det här känns som att jag fastnat på i en evighet. Alltså, gud. What? Nej. Det är som att han helt enkelt träffar av mig. Men när jag ska slå honom så... Så kan han inte... Gud. Bra. Bort. Kom igen. Nej. Så gud. Okej, bonk, snyggt. Tackar för den. Nej, upp. Nej. Nej, tusan, elände. Bock. Bocka av. Nej, nej, bort. Nej. Ba. Nej. Åh nej. Hopp. Okej, nej. Jag är rädd. Så drygt. Jag hade min special där i och för sig. Var det därför jag började lysa? Jag tror inte jag hade den förut. Okej, vi kör sista. Får se hur nära det här blir. Jag ska göra mitt absolut bästa nu. För om jag tänker på den grejen. Om man har min special då liksom.
Okej. Alltså gud. Kan du inte? Åh, kom igen! Hopp, okej. Nästan. Nej, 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 nej. Okej, bort, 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 bort. Så. Bort. Nej! Nej, bort, jag är rädd! Oh, okej. Så, bort, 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 bort. Ah, kom igen! Oh. Och snabb han blir. Nej, bort med dig. Nej, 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 nej! Ah, gud. Oh, inte den där, inte den där, inte bomben! Åh, nej! Ah! Eländiga, eländiga svåra boll. Nej, jag tänker inte, jag vägrar. Jag ger inte upp på den här. Jag tänker fortsätta. Jag ska klara det här. Åh, oh, så svårt! Men det känns som jag pickade upp min special där med honom. Åh, oh, gud. Alltså, varför slår han hårdare än mig? Tycker jag inte riktigt okej. Helt okej. Okej, nu. Okej. Ah, var han ner? Nej! Jag tänkte gud, han var ner på riktigt alltså. Okej. Åh nej, bort med dig, bort med dig. Okej. Åh, oh, bort med dig, bort med dig, bort med dig. Åh, oh, bort med dig. Nej! Nja! Nja! Han slog mig också! Tusen, jag fick ut honom. Okej, okay, vänta nu hörni. Nu är det seriösa mode som är framme. Okej, okay, jag fick bort den där gubben i alla fall, men jag har ingen HP kvar. Bort med dig, bort med dig. Okej, okay, nu är extra gubben borta i alla fall. Det är skönt det. Nej, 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 nej. Bort med dig, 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 bort med dig. Nej, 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 nej. Nej, han healade sig. Nej, han healade sig. Ah, jag var så... Jag fick bort med en gubbe i alla fall, men tusans elände. Jag ska bli av med båda. Tänk att bli av med den gubben, då blir det lättare resten, tänkte jag. Okej, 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 kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Bop! Det är så nervöst läge. Ner till mig, ner till mig, ner till mig. Nu är det en eländiga, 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 eländiga gubbe. Nej, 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 nej. Okej, vänta. Nej, nej, nej! Jag vill bara kasta ut honom! För det är så svårt för... Vilken frustration det blev över den här banan plötsligt då. All right, ja, men det, vi får pröva en ny gubbe. Vi prövar Kirby? Vi kan pröva Kirby. Grön Kirby. Pigelin. Så Pigelin Kindler Kirby, det är min favorit Kirby. Den kör vi på. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Nu ska vi försöka definitivt. Så dryg. Så galet dryg. Okej. Okay. Bort! Bort! Nej, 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 nej! Buh! Nej! Du ska bort! Nej, varför är det så nära? Åh, oh, yes. Nu du. Åh, oh, nej. Jag är så rädd, jag är rädd, jag är rädd. Rädd. Okej, okay, bort med dig. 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 Okej, okay, vänta. Okej. Okay. Nej, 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 nej. Åh, åh. Nu är så nära. Så nära, du är så nära. Du är så nära. Nej, nej, nej. Jag vägrar. Nej. Okej, okay, bra. Nu är det en till. Yes. Träff. Nej. Nej, nej, du får inte göra din special. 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 Nej, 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 nej. Åh. Åh. Åh, nu du. Åh. Oh. Åh, oh, yes. Fel till honom, snälla. Åh, oh, så nära. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Så nära. Ja! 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 Yes! Åh, oh, den där var dryg. Åh, oh, Ace Primary. Åh, oh, Jesus. Åh, oh, Jesus. Det där var svårt. Alltså, jag säger det. Jag säger det. Kirby for the win. Woo-wee! Åh, oh, jag blev ju där. Ja, vilket lir. Jag fick satsa helt och på att bli av med extra gubben först och sen köra det där. Åh, oh, gud. Vad är det här nu då? Kom vi upp? Jaha, ja. Det var en genväg. Vart är det här då? Ja. Oh. Kanske någon kan fixa den där vägen, ja. Det tror jag också, ja. Upp. Okej, okay, ja, men vi kan ta den här vägen först. Varför inte?
Isabelle! Och så är Luigi's Mansion, fantastiskt. Ooh, okej, okay, det är den. Bam bam ba, baram ba, ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. The enemy is invisible. Ah, osynlig Isabelle. Wait, what? She's not invisible. Bort med dig. Nej! Wow, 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 wow. Wait, what? Det är en osynlig också, eller? Nej? What? Oh, det var en osynlig där! Okej, okay, I get it. I totally get it. Bort med er. Okej. Okay. Oh, en osynlig villager. Det är det som var problemet här. Okej, okay. Nej, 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 ingen, ingen, ah! Oh, nej! Oh, nej! Oh, yes! Bort med dig! Bort med dig! Så. Nej! Nej! Okej, okay, det var det som var det svåra. Jag fattar först. Jag tänkte, gud vad är det som händer? Har Isabelle någon sån special? Han jag tänker. Oh! Nej! Ja, ah, jag trodde jag såg bort den! Okej, okay, vart är du? Nej! Nej, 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 nej! Va? Va? Okej. Okay. Okej. Okay. Nej! Jag ser det inte! Nej, jag ser det inte! Jag ser det inte! Där är du, där är du. Oh. Nej, nej, nej! Okej. Okay. Åh, oh, nu du. Kom igen. Nej, jag missade den! Åh, oh, jag trodde jag skulle... Oh, tusans elände. Bort med dig! Åh, oh, osynlig där kvar. Bah. Där är du. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej! Nej! Åh, oh, nej! Oh, jag ser dig, Bissan! Åh! Oh. Ah! Nej, så nära! Så nära! Nej, nej, nej! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Åh, oh, nej! Åh, oh, nej, åh, oh, nej, åh, oh, nej, åh, nej! Oh, yes! Ut! Yes! Ah, det var svårt! Yay, boy! Åh, oh, gud, där skivning. Level up, du! Vilken stress. Det tills jag... Ja, just det, vi är färg bort. Det är bra, det är bra, det är bra. Åh, oh, Jesus. Super! Vi ska se, vi försvinner där. Får vi se om det kommer... Åh, oh, där är en ny gubbe. Kan jag ens gå något håll annorlunda här? För där är en ny gubbe. Det är så kul att träffa en ny gubbe, tror jag. Varför är det plus? Vad händer där? Skill tree. Jag kan levela upp någonting. Det var bra. Det var länge sedan nu. Kan jag ta den här? Make stopping easier when walking or running. Är det värt det? Är det bra? Är det bra? Nej, vi väntar. Vänta, det är lika bra att vänta då. Det kan vi spara till någon bättre. Om det inte är bra att ha någon där förstås. Swooping snatch snitch bag. Okej, okay. Den har fyra liv såg jag. Byter den där och så tar vi till... Pikachu. Yeah. Sån är jag. Jag tror inte det var så bra just för mig. Det tror jag var partner-grej egentligen. Ah, ja, whatever. Swooping snitch bag. All right. Team, nej! Åh oh, nej, oh, nej. Hej hörni! Bort med er. Bort med er bara. Bort med er bara, säger jag. Nej! Nej, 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 nej! Åh, gud. Okej, okej. Åh nej, åh nej, åh nej. Alla! Millimeter, så tycker jag att jag kan ner till och upp och träffa alla där. Det var jättebra. Fantastiskt. Fantastiskt. Det gick jätte, jättebra. Och nu kan gubben bädda ner, vi kan låsa upp den. Jag vill låsa upp den. Vi måste se vilken det är. Åh, oh, gud. Det här var ett spännande ställe att gå på. Det här känns inte som det är rätt väg att gå dit egentligen, men vi går dit. Yay! Möter vi migubbar nu? Undrar om mina migubbar är med någonting som jag har gjort då. Misvård, då är det Magnus eller Patta var kul på dem och de har inte gjort de gubbarna, tänker jag. Jaha, det började direkt istället jag fick byta någonting. Det var kul. Åh oh, nej. Wow, Giant Kirby! Nej, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Bort med, bort med, bort med, bort med. Åh oh, nej, au. Okej. Okay. Nej, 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 nej. Jag säger nej. Bah! Nej, nej, nej. Jag är rädd.
Okej, jag är inte rädd längre. Lite rädd, jag är nervös men inte rädd. Okej, nej, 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 bort. Bah! Åh nej. Bah! Så jag. En del. Åh nej, nej, jag vet inte vad som händer. Har jag tid på mig? What? Ah, kom igen. Allt är någonting. Det är kul för det blir mycket mer utmaningar i och för sig. Men gisses. Och sen så förra banan man bara slog ut dem direkt. Det var ju fantastiskt. Men gisses. Det här var ju crazy sauce alltså. Nej. Ah, så irriterande. Jag måste ut efter den gubben. Okej, man har EMU på sig alltså. Bort med dig. Bort med dig. Ut. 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 Okej, okay, bort, bort. Okej. Okay. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, vad gör jag? Jag tryckte upp och så P. Lite fel. Lite uppåt A, jag var för ändring. No, varning. En varning fick jag där. Åh, nej. Åh, jag gick till fel sida. Tack för den. Bonk. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt. Okej, okay, bra. Bonk. Bonk, bonk. Bonk. Åh oh, nej. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Bah. Kan du bara inte? Kan du bara bort? Bort! Så. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, bort. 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 Okej. Okay. Bort! Bort! Nej! Da! Kan du... Så, bort, bort med dig. Bort med dig. Okej, okay. Ner, ner, ner. Nej! Kan du typ inte? Okej. Okay. Nej, kom hit! Nej! Bort! Buh! Fel gubbe! Nej! Ska det precis slutet? Åh, vad kul! Alltså, det är precis jag hinner. Jag är... Alltså... Det är så typiskt med att det är såna här grejer som jag måste öva på mycket mer. För att jag är fortfarande ovan med såna här fighting-spel. Men det är kul liksom, man blir så himla inne i det verkligen. Hej kompis. Bonk. Okay, nej, nej, det var jag som skulle bonka dig. Tvärtom, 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 tvärtom. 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 Bah. Åh, så bort. Åh, så. Bort. Ah, så ja. Viridi! Ja, din bra gubbe. Den var väl fyrstjärning ändå. Jesus, all right. Så det kanske var lite svårare än trodde den skulle vara. Men det är där en minut man bara skynda, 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 skynda. Och så nöter man tills man klarar av det. Helt crazy sauce. Yeah, och det här var förmodligen bara din skatt. Japp. Yay, me headgear, yay. Var det inte det där all right. Men nu vill jag byta till Mario. Mario ska kunna rädda oss. Sån är jag. Mario! Med konstig blårås där färg. Det blir bra. Det blir cool färg. Jag är redo. Jag är redo att ta mig an här. Inga problem. Några problem. Tourette. Villager. All right. Kom igen då, villager. Ska vi se vem som har mest... Wait, what? Ursäkta mig. Yes. Au. Åh, nej, au. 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 Nej. Nej. Mario, nej! Ah, inte till. Så svåra. You attack an incoming beetle, you'll do a U-turn. Det är en bra grej. På den där beetle är så sjukt OP. Får man tänka om den faktiskt är bra. Okej. Okay. Okay. Alltså, du. Toad. Toad! Nej! Oh, nej. Au. Kan du typ inte? Toad! Toad! På riktigt! Och det är en bomb. Okej, okay, ja. Okej.
Toad. Bort. Okej. Okay. Bonk. Au. Okej, okay, au. Det var lugnt, det var lugnt. Nej, det var en bomb! Jag såg den som lade ut den. Åh! Alltså, jag blir så inne i det här. Det står så långt jag klarar av banorna nu. Åh! För det är liksom när man det blir ganska svårt att kan man kämpa sig, men nu blir det bara tvärsvårt. Bonk! Nej! Åh! Nu du, ska vi göra, jag ska bättre göra den här tror jag. Nej, det ska jag inte alls göra. Du, Toad, kan du typ inte? Jag trodde jag hade svärdet. Åh, så bort. Okej. Okay. Bort med dig. Nej. Okej. Okay. Yes. Okej. Okay. Så. Ut. Åh, oh, gud vad skönt. Master Spirit. Jaha, ja. Det var inte illa. Det stod i och för sig bara en stjärna där. Men all right. Coolio. Oh my god. Vilket kämpande. Oh, Jesus. Åh, oh, vad kul. Ja, jag vet. Tack så mycket. You can now explore the ruins. Ooh, är det en till ruin här? All right. Kan man göra. Why not? Åh, oh, Toadette! All right, vi skickar in lite till här. Skicka in den. Massa level 1 här. Vi skickar in massor av dem. Så de får level upp lite igen. Den där skickar vi in. Varför inte? För den är cool. Skicka in den där, level 1. Skicka in massa 1. Det är bra, för då blir de bättre sen man kan använda dem mer så. Vi skickar in den. Perfect. Depart. Perfect. Yay. Äventyr. Yay. De många, det var lite kortare än den där ändå. Så det var kul. Skickade vi någonting andra? Det tror jag vi gjorde, va? Ja, det gjorde vi. Det var bra. Nu ska vi se här. Kan jag nu... Åh, gud, jag måste spara här tror jag. Save. Ja, tack. För jag tänkte, jag tänkte avsluta den här episoden här. Men jag vill gå ut först och kolla i här utanför. För ibland om man går ut härifrån då. Då kommer man möta... En ny krigare. Så här. Oh, det är Ike. Det kan vara Ike. Så får jag låsa upp en ny challenger. För jag har låst ut några stycken nu faktiskt. Ike. Hallå Ike. Åh, oh, han gillade jag. Och han och Roy gillade jag. När jag körde det här. Gamla. Hej kompis. Det där är dumt att göra. Au. Au. Okej, det var helt rätt att göra. Au, det var helt rätt att göra. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, okej, okay, det var. Åh, oh, aj. Wow, what? Nej! Nej, det lossade ju. Nej. Man kan möta dem. De kommer tillbaka här igen efter ett tag. Då kommer det vara en symbol här nere till höger här, mate. Men inte för det med förut eller någonting. Eller. Men hörni, vi har sett den här episoden här. Vi fortsätter i det här adventuret igen i nästa avsnitt. Det kommer bli fantastiskt. Tack så mycket för att ni tittat nästa gång. Det är jag som är Danne. Och hejdå.